Antalet märken och modeller av actionkameror ökar ständigt på marknaden. Och nu kommer Sony med sin HDR AS15. Och bland annat ska det ha bättre prestanda i lågt ljus. Just nu filmar jag med en GoPro HD Hero 2. Och nu ser ni bilden med Sony HDR AS15. Sony har definitivt bättre prestanda i lågt ljus. Men utöver det så har den även bildstabilisering, någonting som är ganska speciellt på en actionkamera. Om man jämför med GoPro HD Hero 2 och Hero 3 Silver Edition så har Sony en bättre prestanda i dåligt ljus, bildstabilisering, 120 bilder per sekund i HD, stereomikrofon och använt lite bättre ljud. Och till skillnad från GoPro som har flera sekunders fördröjning så har Sony bara drygt en halv sekund eller till och med mindre. Och det gör att det blir mycket lättare att ställa in rätt vinkel eftersom att du inte måste vänta på att bilden uppdateras. Ett annat plus är att du även kan föra över bilder och video från kamerans minneskort till appen. Något som inte fungerar på GoPro än så länge. De få saker som jag tycker var lite tråkigt med Sony-kameran är att i full HD så kan du välja 30 fps och ingenting annat. Så de som vill matcha materialet mot systemkameror och liknande som filmar 25 fps måste då konvertera materialet. De flesta redigeringsprogram klarar av det lätt idag, men det vore ändå bra om Sony la in den funktionen. Det kanske kommer i en framtida mjukvaruuppdatering, men det är ingenting vi vet om i dagsläget. De två knappar som finns på sidan på kameran finns inte på skyddshuset. Så när kameran sitter i skyddshuset kan du bara göra inställningar via wifi-appen. En lustig detalj är att trots att Sony och GoPro båda specificerar 170 grader som den vidaste vinkeln så är Sony lite vidare än GoPro. Slutligen så tycker jag att Sony har lyckats väldigt bra med den här kameran. 120 fps i HD, bättre prestanda i dåligt ljus och bildstabilisering är några av nyckelpunkterna som gör den här kameran speciell. Och som vanligt så hittar du kameran och alla tillbehör på cyberfoto.se och där kan du även läsa ett mer utförligt test av produkten.